Vad har du för tips till Frans inför kvällen? Jag tror inte han behöver några råd från Sveriges kultur- och demokratiminister, utan han klarar sin uppgift på ett alldeles utmärkt sätt på egen hand. Vad tycker du om hans låt? Jag tycker den är fin, är bra, trallvänlig, en riktig poplåt. Tror du att han har chans att vinna? Självklart, han representerar ju oss, så självklart. Har du hört om andra bidragen? Har du någon annan favorit i årets startfält? Ja, jag får väl erkänna att jag inte har lyssnat så väldigt noga. Jag håller mig nog till Frans. Men du, hur ser din Eurovision-kväll ut? Ja, men den är gedigen. Jag ser fram emot den. Jag kommer ha ett särskilt möte med Ukrainas kulturminister. Och sen åker vi tillsammans till Eurovision-finalen. Så det känns som en stor dag och kväll på många sätt och vis. Vad betyder just det mötet? Ja, men det betyder mycket. Ukraina och Sverige har alldeles särskilda band. Inte minst efter Rysslands olagliga annektering av delar av Ukraina. Så att vi stärker våra relationer med andra ministrar i Ukrainas regering är viktigt. Och inte minst när det handlar om kultur. Och att vi fortsätter att arbeta med att utveckla kulturutbyten mellan våra länder. Och till sist, vad innebär det för Sverige att hosta Eurovision? Det är en stor sak. Hela Europas hjärta bultar ikväll från vår huvudstad. Och var kommer du sitta ikväll? Ja, ingen aning. Någonstans i den där globen. Vi får hålla utkik då. Ja. Tack så jättemycket. Ja, tack.